tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska jag göra en Scrollerbox challenge. Är ni taggade? Det är jag. Den här challengen heter Equilibrium och det betyder balans eller jämnvikt. Ja, that's it. Jag tyckte det var lite svårt att komma på någonting till den här challengen, men nu har jag en idé. Och den kommer här. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon! Jag målade ju i en lite annorlunda stil än vad ni är vana att se. Den här challengen var lite challenge-ig. Glöm inte att trycka på prenumerera-knappen och gilla-knappen om du gillar att kolla på mig. Hej, hej, hej! Tack och hej! Vi ses i nästa video!